Thank you.
Vad roligt att ni är här. Thank you.
Viktor Hansson på synt. I april så släppte vi vårt sjunde album. Och det här är vårt 20:e gig i Stockholm. Är publiken bäst i Stockholm? Jag tror. Nu ska vi spela en låt från, eller en till låt från detta nya album.
Som på bas. Thank you.
Du säger det är makt. Erik Berntsson på trummor.
Jag är så glad att ni är här. Vill jag bara säga. Och... Du kan vara bäst. Och jag har med, eller vi har med oss skivor. Som någon vill komma fram och prata efteråt. Och, eller köpa en skiva. Så är ni varmt välkomna. Och ni kan få prata med killarna också. De är jättesnälla. Där ute då. Vi ska spela ett par låtar till. Inget annat att se, inget annat att ge.
Thank you.
Ska vi repa in öppna så? Ja. Ja. Ja, 2023 så spelar vi öppna så. Vi spelar, orkar ni med två låtar? Ja.